Hoj, jag håller ute. Det är så att när jag redigerar videor och sådär, då använder jag ett program som heter Windows Movie Maker. Och med det programmet kan man även göra bildspel och sådär. Och när man gör bildspel, då finns det en funktion i programmet som gör att om man tar det fotografi som man vill använda i bildspelet och så kan man göra så att bilden blir tecknande typ. Och så att har gjort så med en massa bilder nu på olika kändisar. Bara på skoj för att se hur de ser ut som tecknade via Windows Movie Maker då. Och alla de här kändisarna har jag fått autografer ifrån. Men inte så att jag har inte tagit med alla kändisar som jag har fått autografer från utan det är ett slumpmässigt urval jag har gjort. Ja. Men nu ska jag inte hålla på och kackla mer om det utan nu ska ni få se hur bilderna ser ut. Hur kändisarna ser ut som tecknade och det är alla möjliga typer av kändisar. Det är skådespelare, artister och det är programledare och har lite allt möjligt sånt där. Och ni får se själva. Jag har skrivit namn på alla nu så att en del av kändisarna känner man ju igen ändå fast har manipulerat bilderna lite så att säga. Men en del känner man inte igen riktigt. Så jag tänkte, det var därför jag tänkte att det är kanske bäst att skriva vilka det är på bilderna. Men i alla fall, nu ska jag inte tjata längre utan nu ska ni få se bilderna på kändisarna här nu. Ja, varsågod.